Tjena YouTube. Idag skulle jag egentligen varit ute och filmat den där tårtan. Som skulle vara min 500 subscriber special. Men det blåser nästan storm och det regnar något så in i helvete så jag får nog vänta tills det blir lite bättre väder. Jag skulle även filma det pyrosystemet och visa hur den fungerar. Jag har själv aldrig testat den så jag var lite nyfiken på att testa. Men vi kan gå igenom lite snabbt. Det är ju ett trådlöst avfyrningssystem så det är ingen sladd på den. Utan jag tror den använder IR för att skjuta in i denna boxen. Så den styr, den kontrollerar pjäserna med hjälp av stubinerna. Tillbaka till denna tårtan. Det är ju en Valhall-tårta från Svea. 42 stycken 20 mm skott. 24 stycken 25 mm, 10 stycken 30 mm. De flesta nya tårtorna är även förberedda med två stubiner. Stubin 1 och stubin 2 ifall det första inte skulle funka. 738 gram. Vad man kan se på videon på deras hemsida så är den väldigt fin. Jag har ju två stycken sådana. Så jag tänkte jag skulle skjuta upp den. Sen detta pyrosystemet tänkte jag koppla lite smågrejer på bara för att se hur den fungerar. Det står ju i stort sett på baksidan hur den fungerar. Det är trådlöst. Sändaren skickar till mottagaren. Mottagaren är kopplad till fyrverkeripjäserna. Den ska som sagt funka upp till 36 meter. Så här är ju lite snabbt hur det fungerar. Verkar vara väldigt simpelt. Men ja, jag vill passa på att tacka alla nya, alla gamla subscribers. Vi är som sagt uppe i över 500 subscribers nu. Och vi får försöka fortsätta trycka på tills vi når 1000 subscribers. Så jag kan dra till Polen och filma lite där. Fortsätt kommentera, fortsätt likea. Det är väldigt uppskattat. Så, ja. Vi syns i nästa video när det är lite bättre väder. Tack så länge.